someone wants me hospitalized. Hallå och välkomna tillbaks allihopa till The... vad heter det? The Evil Within, kanske det heter. Sist så följde vi som fan. Bara ställa oss upp på, ja, vad var det? Bägg. Och så har det varit golvet där nu. Vi är ju inte ensamma här i alla fall. Fan också, här är öppet. Vågar vi gå in här? Hur var det man tände den? Fick knapp. Tänd lampan. Tack. Kan vi klättra förbi där? Kan gå runt till och med. Inte illa här också, öppet. Ligger lite skit, järnljus. Fan är det? Shit, mus. Känsligheten är ju brutal, så jag måste nog ändra den sen. Jag trodde det var någon jävel så stor där, det var bara en tavla. Är det det som låter? Det är någonting här. Åh, jävlar! Där var du! Inte shotgun. Vad fan har jag för där, bajs? Kom hit då. Var det han? Oj, jävlar. Han skrämde skiten ur mig. Han ska vi inte behöva bränna. Tyckte jag hörde någonting. Och så var jag nästan döda med. Feknapp. Ett ögonblick. Hur fan fick man upp den jävla menyn nu? Så vadå? Wow. Vad fan blir han sån för? Det har han aldrig blivit innan. Varför blev det så? Ja. Vad har vi dig? Det är bra på ettan, det är på tvåan. Du var på tvåan, du ska vara på trean. Ska vi ta och göra lite bolts. Då har vi två utav alla. Kör nog med pistolen. Så länge. Nej, du skulle ju slå ditt huvud. Ja, fan, har jag bara tre kulor. Okej, nu händer något. Looks like I have to get down. Nej, det behöver du inte. Behöver du inte alls. Den kan säkert vara bra att ha. Ja, därför kastar vi iväg den. Helvete. Antar att vi behöver hoppa ner då. Kan man bara hoppa ner här utan att dö halvt ihjäl sig? Vi försöker landa på bordet kanske. Okej, det gick bra. Fan gör du? Du, är någon här? Det är nog ganska lugnt. Plocka lite skit här. Plocka det, ladda den. Du? Jag hör den.
Eller? Där ligger något ju. Oh, fan vad det är. Fan är du? Fan vad jag tyckte det såg konstigt ut. Öppna skåpet då. Öppna skåpet. Men... Behöver man slå upp det? Du, jag gillar inte dig heller. Men du... Kan man inte slå väck den? Nej, skitsamma. Vänta här nu, kan man sprintrulla eller någonting? Nej. Yay, checkpoint! Antar att vi inte kan åka denna. Locked. Need to find a key card. Självklart. Varför skulle det vara så lätt? Bort! Fan vad jag slösar ammo där, helvete. Behöver all ammo kan ha just nu. Vad mer som vill något eller? Tänkte väl det. Du! Vad fan flyttar? Vad fan är det som händer? Varför var den CP och flytta sig och skit? De nya osynliga sakerna gillar jag faktiskt. Det var bara mig själv jag hörde. Eller? Ja, det är nog lugnt. Någon som vill något? Åh, du är jättenära. Jag slår dig först. Låter som att det är någon bakom mig också. Ett skott kvar. Helvete. Får ju inte sådär supermycket bra med ammo. Ska man göra någonting med den jävla dockan eller? Eller dem. Behöver ju inte vara samma. Det kunde varit. Finns något fettigt här eller? TVn är på. En till sån jävla docka. Man kan inte ens slå omkull då. Kan man inte få tyst på TVn heller? Nej. Kan man leta i soptunnorna? Nej. Eller fast det är kanske ett askfat. Nej, någon soptunna förresten. För att det är mina steg jag hör hela tiden. Var det också jag? Gött, järnljus, shotgun ammo. Ge mer järnljus, health eller medkit. Du?
Han eldar vi nog upp. Gå in då! Jag tog upp det. Yes! Keycard! Kan man inte stampa på honom? Eller? Jag kan inte ens bränna han, så han är säkert okej. Okay. Det är inte okej, okej, utan okej död. Ett skott kvar. Tror nog det är dags att ta denna lite. Det var jävla mycket mer skott vi hade där då. Varför kan man inte byta vapen med scrollhjulet eller någonting? Samma. Okej. Ser och låter ganska lugnt. Det där är inte lugnt. Wow, jävla nära du var! Fan vad jag trycker på knappar. Det. Seriöst? Ah, där är det! Fan är det ett huvud? Jag vet men ändå är lite skadad, ska jag säga. Där är han. Så stampa huvudet. Kan man inte stampa sönder huvudet? Nej, han får väl bränna då. Och så tar vi och kör en liten sån. Hillar inte mycket, men det är bättre än inget. Okej, tar vi och lyssnar lite. Låter lugnt. Upp med dig. Är det bara jag eller blir musiken med tystare när jag sa du? Spelknapp. Gött. Nej, mannen. Slå sönder skåpet. Finns något här? Nej. Jag är i stort behov av ammo alltså. Där är du, din jävel. Kommer jag någonting här? Nej. Yes! Ta den. Ta. Shotgun känns ganska bra att spara på den om chansen finns. Såklart vi ska ner. Det finns inget bättre än att sticka ner på sådana här spel. Detta är inte bra. Detta är inte bra. Just det, jävla Skype-skit. Men... ett ögonblick. Så här inne har vi en nisse som håller på med nisse. Så, tillbaks. C. Tycker jag jävla knapp. Och här...
Här är bara en som sitter och läser. Vänta här nu. Kommer dagarna fram när jag tittar i dem? Ja, se där. Fan är detta här inne då? Vem är det som gör vad med vad? Lever du, mannen? Assimilation of subjects' consciousness. Initial symptoms: sharp pain and brain stemness centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate. Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image. But not me. Something keeps me from staying completely within. Okej. Kan vi göra någonting med honom? Vad är detta? Arrow key, select button, okej, space press. Vad vågar vi göra detta? Oh, jävlar! Okej. Var det någon chans att man kunde veta det på något sätt? Denna måste ha varit då. Vi tar samma igen. Kan inte bara sparka upp den? Så, playa den. Ta den. Initial symptoms: sharp pain and brain stemness centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate. Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image. But not me. Lite annorlunda är de ju. Vad är det nu då? Okej, okay, synd för han, men bättre för oss. Kan man få någonting av han? Hej. What the fuck? Fan är det? Ja, men det var inte det jag ville examina. Det var detta, kan man inte göra någonting med det? Okej, tar vi denna för sen då. Det kan vara så att det är... Vad var det jag kunde ta upp här? Kan det vara så att det är... Någon ledtråd här på väggarna, eller? Skönt att hon har knappar också. Okej, okay, massa kugghjul runt ett kugghjul som är... om ett kugghjul, eller va? Okej, okay, finns det något sånt här inne? Där är de. Så då antar jag att vi ska ta den som de inte är exakt längst upp. Räkna upp. Där är du lite snett om. Kanske. Det är chansar. Yes! Ska
kommer det massa jävla blod. Så tar vi sista här nu då. Jag tänkte inte ens på, nu ser man de hålen ganska så väl. Jag tänkte inte ens på dem innan. Ingenting alls användbart här inne alltså. Ja, vad finns det här? En blomma. Det är säkert olika sorters blommor här då. Kanske. Tar vi den? Nice spice! Och så öppnar den. Det är två handavtryck där med. Oh fuck, oh fuck. Nej! Eller? Okej. Okay. Bara så inte var den där jävla klumpfittan som var där innan. Som kom ut ur kropparna och sånt där jävla skit. Det hade varit jobbigt att möta den i... Ha! Järngus. 11 000. Det känns som... känns som skulle behöva lite... en spegel snart. Det är du. Eller det är han. Ja, det är han. Joseph. Fan vad det han låg på. Fan är det? Thank God you're okay. I don't know what I am. But it's definitely not okay. You brought me here? Jesus. What happened? My head feels like... Tror de har grejat med hans hjärna lite. Do you hear that? Han börjar bli sepig. We need to get out of here. Can you move? Yeah, I... Joseph! Det var tur det. That's much better. Så jag räknar inte med hjälp nästa gång. Ja, kommer du vara till någon nytta nu då? Eller? Den ljus. En maskin. Ska man kolla den här jävla saken i detta? Fan är det för något? Kan man... Lilla du. Nej, händer nog inget. Där en dag. Let's get out of here fast. Jag vill ut ett hållet antar jag. Kommer du? Nu får du fan se till att vara till nytta. Kolla här inne först. Det här ser det inte ut som att man kan komma någonstans. Det får väl bränna, annars kommer säkert någonting hända. Nej! Yay! Nada. Yay! Ta den! Yes! Wow, fuck du! Bränn han. Feknapp. Feknapp. Bränn han.
Ja, inte sådär överdrivet generösa med ammo i detta spelet. Eller så är det bara jag som har slösat alldeles för mycket. Tillbaka, tillbaka! Kom då ditt huvud! Nej! Hoppas han klarar sig nu. Vad gör du? Varför följer du inte bara efter? Ja, vad sysslar du med? Okej. Okay. Allt är lugnt. Han har inget huvud. Här borde man kunna söka igenom, va? Nej. Jaha, det var inte så mycket här att ta. Jag vill ha ammo. Där. Kan man fucka upp sådana? De där ser explosiva ut. Kan man ta upp den? Yes, jag sparkade. Kolla så att det är säkert och så först här kanske. Fast det var inte så mycket att kolla igenom. Han börjar hitta skit alltså. Är inte det en... nej, det var ingen radio eller sånt. Gött. Så där då. Jag vet inte, fan, ska jag sparka ner den där nu eller ska man vänta lite? Jag hade lika gärna kunnat ta en sån till mig också. Ska man sparka ner den eller inte? Jag tar nog fan och sparka ner den. Kan man... Sparka! Shit, fan är... Så, sparka. Nej, vad fan gör du? Så jag. Ja, hur fan ska jag få bort den dit då? Nej! Varför kan man inte ta upp skiten? Helvete. Så där. Tyvärr så får det vara allt för denna gången. Men tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Ha det gött tills nästa gång, så syns vi då. Hej.